Här är skådespelerskan som nekas jobb på grund av sina bröst. A ja, 26-åriga filmstjärnan och modellen Emily Ratajkowski berättar själv i en intervju med Harper's Bazaar om sina svårigheter i branschen. 2014 gjorde hon debut i succéfilmen Gone girl men efter det har Ratajkowski haft svårt att få roller. Själv menar hon att många inte vill arbeta med henne eftersom hon är för sexig. Samtidigt säger modellen att bröst är något som borde hyllas istället för att vara ett Problem. Dessutom upplever hon att människor har svårt att förstå att hon kan vara både sexig och smart på samma gång.